Då har vi Lisa, Elin och Ami som delar på ett paket kakor. Och jag ska tala om hur mycket var och en får. Så jag börjar med ett antagande här. Antag att. Och så får vi göra det här på ett så bra sätt som möjligt. Så att det ska bli enkelt att räkna. Jag ser att Lisa tar dubbelt så många kakor som Ami. Och Amy tar tre kakor mer än Elin. Så om vi börjar med Elin. Hon tar då X stycken kakor. Då har vi Amu. Hon tar då tre kakor fler. Så X plus tre stycken kakor. Och så sen har vi Lisa. Hon tar dubbelt så många kakor som Ami. Så då gånger jag allt det här med 2. Så x gånger 2 blir 2x. Plus 3 gånger 2 blir 6 kakor. Sådär. Och tillsammans tar de 37. Så x plus x plus 3 plus 2x plus 6 är lika med 37. Då lägger vi ihop alla x. 2, 3, 4, x. 6 plus 3 sex, eh, sex det blir 9. Vi kan slå ihop det på en gång. här. Och Det här är då lika med 37. Sen tar jag minus 9. Minus 9 så får jag att 4x är lika med 28. Så delar jag med 4. Delar med 4. Så får jag här då att X är lika med sju kakor. Så Elin som hade fått X då. Så svar. Elin får då sju stycken kakor. Ammy får sju plus tre. 10 stycken kakor. Och så säger vi då Lisa här. Får 2 gånger 6. Så 2 gånger 7, det är 14. Plus 6, det är då 20. 20 stycken kakor. Och så sen tittar jag. 20 plus 10 plus 7, det blir 37. Så det finns ju en förutsättning att jag har räknat rätt här då.